Ja, hej allihopa, välkomna till en helt ny live här på min kanal. Jag ska bara ta min mobil så att jag kan se chatten. Jag kommer. Yes. Okej, jag är tillbaka. Tjo Fixandin, tjo Elvin. Tjo boys. Okej. Like gärna videon och lämna en prenumerant om ni är nya på kanalen. Kan du sänka din mick lite? Jag kan lägga in den mer i mina headset. Jag vet inte. Okej. Så här, eller här. Nej, det låter det låter som att någon. Jaha, nu låter det inte så längre. Okej. Det här är det här bra eller? Ja, vad ska man säga? Ja, jag tror det. Right. Jag behöver lilla garden lite. Hej, är det var vi landar? Vi landar precis nu. Okej. Elvin, tjo! Varför laggar det? Jag har 260 points. Ja, min kompis har grindat ganska mycket. Nice. Du kommer nog snart in i edition 6 eller? Hela vad det här. Ja. Sen är det lugnt. Eller ibland är det lugnt. I början brukar det så lagga. Elvin, hälsa vet du det, Sandin. Han skrev han hälsa till dig också. Ja. Fan, han ringer mig på shit. Oh my god. Ah, fuck it. Jag är där tror jag. Det var fint. Hallå Hugo? Hugo? Hallå? Oh my god. Hallå? Hugo? Alltså fuck. Hallå? Ja, för det sämsta var för att det var. Hallå? Hugo? Hugo? Om ni är snälla så skulle det vara bra om ni prenumererar och slår på notisklockan så att den går sönder. I can call you SOS.
Hallå? Ja. Jag är live på YouTube. Nice. Vill du vara med för att det är... Min kompis kom hem från Thailand då. Och du säger till henne att du ska sova om och ska vara med. För att vi ser så mycket... Oh shit, du har det där skrivet. Alltså jag är inte ens inne för jag håller på att utvärdera allting. Okej. Men nu går jag ringer dig sen då. Okej. Eller skriv när du är färdig så kan vi invita dig. Ja. Så. Just det är... Vänta. Just det är ju inte bra om den går sönder. Annars skulle man inte kunna sätta på det. Jag anprenumererar. Okej. Då struntar vi honom. Alla som har prenumererat på 10x08 går att avsubba på honom. Jag kommer göra en video om att alla ska ansubba på 10x08. Jag kickar inte dig. Kung är du. Nej, Sandin, inte kung! Dålig han. Sluta du. Sandin, inte kung. Sandin, han är inte kung. Har vi lämnat? Vi drar vet du. Sandin. All right. Jag kommer att stiga ut om ett tag tror jag. Mellanbra. Nej Sandin, inte mellanbra. Ingen self-promote. Lyssna inte på jobba. Oh. 300 sekunder, ett avbrott för andra. Det är en gråt sajt till det här. Nej, jag har pump i kyl. Tack ändå. Vilken... Har du pump eller? Jag fick en guldig. Okej, nästa. Laggar för mycket. Jag ser folk här nere. Kod till mig. Kodad. Och någon skjut... Vad var han sköt? Där nere. Var en crossbow? Vad fan? Det är folk här uppe också. Ja, bakom dig är det typ också. Akta har... ballong här. Där är. En här också. Där framför det är det. Man ska inte dölja folk. För ingenting! Oh my god.
jag har ingen Mats. En snubbe som pushar. Han är här. Han pushar oss. Han är här nere. Han kommer här. Han är där inne tror jag, eller? Jag vet inte vad han står. Han är här nere. Precis under oss. Jag pushar den killen. Nej, gör inte det. Man bygger upp lite. Ja, han är där. Taggar han 36. Bra. Vi är på samma höjd. Han och jag och den killen. Ja, den där killen. Wow. Ja, förlåt. Båda pushar mig. Alltså båda kommer mig. Finish. Nej, jag... Släck. Kom ikop. Snälla, ta inte loot. Ta inte min loot. Så vad har jag revat med? Ja. Fort bara, gå. Reload inte. Gå, fort. Jag måste hinna ta min loot. Ja, sant. Okej, bra. Alltså båda var på mig. Det där var skitjobbigt. Ja. Droppa en ballong sen, okej? Yes. Om du kan. Sluta. Det var en Det bar är här. kvar. Åh fuck, det kommer bara här. Okej, som din har gått över på min sida, visst. Vilka är kvar? Vilka är det som är kvar på Freeman? Vilka är det som är inne? Sandine. Och det är en kille på mig tror jag. Jag hörde någon ta ett vapen. Jag kommer. Jag hörde någon ta ett vapen, jag vet inte. Det var ett bugg eller vad det var. Ja, what the fuck? Det lät som, jag tror det var till faktiskt. Jag hörde någon ta en AK. Ja, det är ju folk här. Var den? Ja, här. Vill någon fightas eller? Ja, det är inte en bar där han flög upp. Nu kan ner. Jag har fått en annan bar nu tror jag. En massa bar liksom. Ska vi pusha han eller? Jag tror nog han såg då eller? Eller?
Flyger upp igen? Han kommer upp här. Okej, ja. Jag hör han glidar här ovanför oss. Nu flög han upp med... jag vill snipa. Shit. Ni får för mig 2 stycken. Jag kommer. Sorry. Det är lugnt. Förlåt mig. Fuck. Sorry. Nej, det är inte tänkt. Han tog han fan på mig hennes. Jag kommer att gå efter det här gamet för jag ska sticka ut mina vänner. Men vi kan nog spela dem senare ikväll om du vill. Nice. Om du vill, ifall de kommer streama här. Locka dem som börjar mig. Och du pushar tror jag. De hade lite farlig där så. Nice. Nära. Okej. Men vi kanske kan köra senare. Om du vill. Ja då. Jag bara se vart Santi håller hus. OMG. Yo, what's up? Han står mina tittare. Jag har inga tittare kvar. Du? Ja. Tack för att du backade mig. Jag såg det. Så du börjar skriva hans chatt eller? Mm. Nej men seriöst. Alla mina tittare. Han skrev att jag var toxic på grund av att jag skrev att LGG ni är toxic. Fast han är ju det. Men du vet det Theos X. Du får veta det, han prenumererar på han. Jag har redan gjort det. Mm. Han står seriöst. Det är Sandin och Elvin. Elvin gick in och sa shoot han. Jag vet det, Sandin ska säga kung är du Theos 08. Mm. Och sen skrev han, man ska inte dölja folk som vet det för ingenting. Du vet det, jag kallar mig mobbare. Du vet det, jag går och fixar vet det, för jag måste typ fixa disk och allt. Jag har så här sysslor och min syssla är att fixa disk. Och nu måste jag gå och fixa den på det så ganska kort tid. Men nu mitt av en mixer. Nej, jag vet det kan ju inte vara inne. Då laggade det sönder, jag kommer ihåg det. Eller okej. Jag kan köra lite kreativ tills han kommer. OMG.
kom det ifrån? Okej. Se. Vänta. Hur fan ska man lura den? Hur fan ska man göra? Vänta, nej. Nej! Nej! Nej, det skojar. Nej. Fan. Nej, vilket troll. Åh, fy fan vad trolligt. Åh, fy fan vad troll. Hey, what? Okej. Shit, vad fan hände? Vart ska? Vart ska man? Troll different. Nähä. Nej, så skulle man inte. Okej, var ska man här? Nej, jag ser fan inget. Var ska man? Ska vi göra det planen? Hur? How you gonna do this? Fan. Okej, let's go. Jag vet, men kommer inte säga. Va? Vadå? Fattar ingenting. Banan. OMG, vad fan är det för fel på den? Okej, let's go.
det någon Defron som är bra? Du alltså. Okej, nej inte den. Just det fanns en annan super easy Defron. Defron. Nej vänta, just det. Vänta, inte sista Defron, vad gör jag? Helt konstigt. Defron easy. Den här. Den här kan vi köra. Jag vill inte se hur man gör på den. Ska bara köra den. Lite chill så här. Jag har bara sett lite grann på den, men inte så mycket. Okej, super easy Defron. Ha, kom jag! Vänta. OMG, what do you mean, bro? Och land om ungefär 2 minuter. Va? Jag kan inte hoppa där! OMG, såg ni det där? Nej, det där saker gick inte som jag gjorde förut. Oh shit, okej. Nej, varför kollar jag chatten när jag gjort den här bästa nu? Alltså, vad fan är det för sak alltså? Hugo, är det kvar vet du i chatten eller? Ja, nice brush. Nice. Kom igen. Oh shit. Nej, det gick inte. Okej. Den här alltså. Jag kommer inte riktigt ihåg hur man gjorde. Nej, fan. Okej.
Ja, surprise trap. Så. Okej, let's go! Kom igen. Var det bara det där leveln? Daria boys. Jag vet inte ens. Online. Jag ska invita. Bim, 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 bim. Nej, fan. Oh. Nej, den där svängen! Oh. Okay. Dubbeljump, yes. Nej, shit. Vad gör jag? Ge mig mer impuls alltså. Vart spawnimpulsen? Där. OMG alltså. Så äntligen. Oh shit. Okej. Kör igång. Vad är det här för någon? 100 level. Ja. Okej. Okej. Ettan var easy. Aha. Sen kommer Jag det bara lite svårare och svårare, va? Ja. Det går svårare och svårare. Det var så enkelt så jag dog. Var det så enkelt så att du dog? Ja, jag Just trodde det, man kan inte dö. det där, jag var med att hoppa så här svåra hopp. But nope. Not today. Now it's easy. Jag gjorde den honom. Ja, jag glömde hoppa. Det där Vilken är du på då? Ja, jag är på bana och jag vet inte vart numret är. Det står någonstans i luften. Jag vet inte. Åh gud, jag är på typ att man ska hoppa ett helt block sen på en sak och dodge traps på den. Alltså när jag kom in på din stream förut igen, Ja. då var du på den här leveln. Det är jag på nu. Okej. Tur att du inte såg när jag dog i alla fall. Alltså jag såg att du dog. Nej, Alltså när jag såg att du kom hit då. nej, shit. Och så ska- Jag hoppa. Kan han inte lägga till typ? Skip. Nej. Det där kan... Nej, det kan inte vara sant. Fan. Nej! Det kan inte vara sant.
Jag är sämst på den här bananen. Så dör jag inte av den här invisibility. Nej, det går inte. Du, om du kommer till en trap tunnel, använd bara invisibility-grejen. Och jag borde kunna tyvärr. Men du vet han Theos. Ja. Jag skrev här chatt och det. Mhm. Så jag var tvungen att lägga till hans, du vet han YouTube-kanalen. Vad sa du? Jag var tvungen att lägga till LGG. Nej. Varför? För han är så toxic. Tvungen att lägga till han på YouTube eller? Nej, alltså lägga till hans namn. Hans YouTube-namn. Vart någonstans? I hans stream, alltså i bättre Theos stream. Bara, skriv hans namn bara, är toxic. Då borde jag skriva så här. LGGG. Jag vet det är mindre toxic än vad du är. Ja, men jag vet att jag ska se min kompis online. Nej, han har inte gått online än i alla fall. Vem? Min kompis kommer hem från Thailand. Vad Han heter han? är bara online. På Fortnite heter han, vet du det, NGS typ sandwich. De har collabat med din klan. Vad sa du? Det är därför. De har collabat med din klan, det är därför. Collabat? Att de typ jobbar tillsammans med en annan klan. Med min klan? Nej, med en annan klan. Med NGS. Och då har han typ joinat dem. Vem? Min kompis. LGGGS? Nej, min kompis. Alltså min gamlaste klan jag var med i. Gud, hur många sådana här ska man gå upp för? Ja. Ja, vem? Ja, han har joinat typ en annan klan nu. Eller, ja, de har collabat. Och jag kan hoppa någon gång. Jag är veteran, så vet du, för han är bara online. Och det är han som har 500 wins. Okej. Okej. The right one is there. Nej! Fan! Snälla, gå online. Jag ska bara se om han är online på Discord. Ja. Nej. Varför kollar jag inte upp i taket? Varför jag What happened? Jag är på en level där man ska hoppa 2 hela block. Jag är på nummer 15. Oh my god, var ska jag? Oh my god. Oh my god! Fy fan vad jag hatar dig. Hatar du mig? Nej. Han hade väl Du är elak. Du är elak. Du säger att jag är elak. Du säger att du hatar mig. Men, kolla på streamen. Jag vet. Åh nej, jag dog. Oh, nice cup.
Wow. Så du vet kan min kompis vilja menar du? Min eller din? Min Måste kompis. jag svara ja? Annars kommer man säkert tycka att du är typ sämst och att du inte vill. Eller att du inte vill för att du tror att han är så bra. Är han bra då? Så han är bättre än dig i alla fall. Det säger jag direkt. Åh gud, är det coaching traps här eller? Den här lämnar såg inte jag förut. Nej, just det. Jag fick min botten hela tiden. Fan också. Zombies hör jag. Typ slå på en dörr. Vad är det här för något? Ja, den här såg jag. Åh nej. Toxic. Den här banan är toxic. Boom. Men sluta spamma. Jag är med så här. Jag har så en klasschatt, eller Snapchat-grupp så här har vi. Vår klass har en Snapchat-grupp. Och vet du, alla börjar typ spamma i den. Var det för att en stund på den? Nej men alltså. Den har bara där. Typ alla i hela klassen är med i den. Det var typ. Vi bara kollar alla som har Snapchat är med i den. Och ja. Och det känns som att de var det typ när jag kom hem. Så därför fick jag en till. Men alltså stäng av din telefon eller något. Nope. Varför inte? Because I want to have my phone on. Why? So I can see if my friend is texting me. If he wants to play. Så att om han vill köra duo, så att du kommer köra duo med den då? Nej, squad. Om han vill bara köra duo med dig då? Nope. Då kommer... Jag kommer bara nope. Jag kommer bara nope. Vi spelar squad. Nope, vi spelar squad. Men annars kommer han vilja spela med typ andra. Och idag åkte min andra kompis till Grekland. När en åker den annan. Nej, när en kommer, Ja. då åker någon annan. Ja. Den är easy alltså. Vilken bana är du på? Typ impulse level. Okej. Okej, den här. Kom igen, spåna. Ja, det är så dåligt. Ja, det går. Man har inte spawn protection på den. Invisibility har man inte spawn protection på. Kom igen. Hur ska man klara den? Hur ska man klara den här? Jag är på en impulslevel där man ska så här, impulsa 2 gånger. Ja, men det är enkelt. Nej men alltså, jag studsar på väggen, men sen vill den inte bättre Kasta kastas. den på direkten alltså. Nej. Mhm. Jag kommer typ sätta på mig 4 stycken.
Jag kommer på med 4 stycken och typ försöker köra 2 gånger i rad. Du, min kompis och jag, vi körde så här pussellevel se på kvällen. Och alltså det tog så lång tid att klara den. Vad gjorde ni då? Jag minns inte. Men vi klarade den i alla fall. Vi spelade det tills vi klarade det. Okej. Nej, men jag kastar typ direkt men den vill inte ens hamna på väggen. Så jag kastar på väggen och den bara glider av ner. Jag klarar den. Droppar. Ja, där tog det. Jag klar. Tjena Elvin! Det här är för enkelt. Elvin, snälla jag ber, kan du bara veta det? Han subbar på Teos X, han är fett toxic. Jag kommer göra en video om att alla ska ha en subba på han. Alla som gör har en chans till mod. Och alla som inte gör har ingen chans till mod någon gång. Du, en fråga bara. Ja. Du vet det där blåa texten på mitt namn när jag skriver något i din chatt? Ja. Vad är det? Det är mod, du kan blocka folk. Kan jag blocka folk från chatten? Ja, det kan jag. Jag har aldrig skrivit på han. Eller jo, du skrev ju... Eller nej, du skrev ju bara tjo. Kom jag på. Jäkla tjon och du är. Men Hugo. Ja. Vet du det? Du kan blocka folk och dölja och sånt och timeouta dem. Okej. Hoppa dit. Jag ska kolla om Streamlabs funkar. Eller nej, just det. Jag kom på att det inte funkar. Let's go. Let's go. Jag dör. Men du, jag har klarat ungefär 5 levlar i rak. Och nu ser jag inte ens vilken level jag är på. Okej, men Hugo, ska vi inte köra bara vanliga saker? För att jag vill göra challenges. Det var fett jobbigt. Vi lever, kom. Vänta. Jag ska försöka klara den här leveln, okej? Okej. Men jag lever, hejdå. Va? Eller okej då, jag väntar på dig. Jag lever. Vilka vill vara med? Elvin, ska du vara med eller? Snälla säg att du vill vara med. Elvin, snälla säg att du vill vara med. Food fight deep. Sluta spamma. Yeah boy. Hallå Elvin. Hej. Han är fett toxic. Kolla, jag vet inte vad spelar med, vet du, han och 2 andra. Så vet du, när jag livade matchen hade, vet du, något hänt så att jag blev utloggad. Och det var troligtvis han för att han hade kickat mig för att han var livad. Hallå, han sa... Och började gråta. Kuslen. Ja. Han sa så här att Kuslen är så toxic för att han vet det.
nej, hallå, det är som jag vet av mig, men han sa så här, för en gång när jag var hans party, då bara för han livade, då när han kom tillbaka, då sa han att jag hade kickat honom och allting. Nej, han hade vänta, hur kommer det sig att jag blev utloggad från partyt och ingen annan var leader? Jag kunde inte liva för att jag livar inte ens och jag hade blivit kickad på något sätt. Då kör squad. Vänta då. Ska bara sätta på mig därför igen, så kör vi. Vet du vem som har avsuggat mig, Fredrik? Nej. När han avsuggade så avsuggade en till. Det var nog samtidigt som han var. Jag har aldrig subbat på honom. Vänta, jag kommer. Paranoid. Okej, nu den där personen som avsubbar har subbat egentligen. För att jag har 65 nu, yes igen. Okej. Jag hade 66 och jag har gått ner. I'm gonna kill you with this pump. Kan vi lämna mig där det finns mycket signals? Vet ni vad det finns mycket signals? Polar Peak. Okej. Det leder till massa ställen. Lonely också. Visst det Nej, där. Lonely var fan en bra ställe att landa, men nu hinner vi inte dit. Vi får landa Polar, okej? Det är jag samma uppdrag som dig, seriöst. Men Liverpool har subbat på honom, eller hur? Kusten. Ja. Nästa gång vi landar där. Då tänker jag landa Sunny Steps, okej? Och jag ska ta Week 6 som där. Jag har inte tagit den än. Varför jag kunde inte hitta den förra gången. Och sen när jag hittade den då bara blev jag mördad. Ja, det får vi med. Jag har en pistol. 2 pistoler med den. Jag har en blå punkt. Jag kanske En grön ifrån. Jag kommer. Försöker komma. Hjälp, han är. Vart hittar man ut? Jag får hugga ut. Alltså ett sätt som du kan typ juka han är att du går ner för trapporna, sen så hoppar du ut ur ett fönster. Har ni hjälp? Jag drar uppåt. Jag springer bara, det är det enda jag gör. Nej! Nej! Ta min Vi tar sån det, här- Carl. Han fick låt mig ta hans, låt mig ta hans loot sen, okej? Akta, han Alltså har du är turret. Gå upp genom fönstret ovanför dig. Gå ut igen, Hugo. Big. Gå typ högst upp. Ja, de märker att vi går ut. Pusha. Jag tar min istället. Nej, jag behöver inte. Gå på Där. min reboot fort. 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 Jag hoppar ner för hans reboot.
väggen. Låt mig ta slut. Bara gör den där pausen för vännen. Jag droppar 3 minisar. Ja, jag går ner dit. Det är den här. Ja, du tar väl an. Nu så. Nej, jag ville spicka han. Du kan inte när man blir skyddad så. Eller ska jag vänta? Nej. Oj, nej. Pusha, fort. Jag har ingen mats. Jag kommer. Bygg upp. Du får skjuta med det sen. Fick du dem? Ja. Det är en massa låtar. Jag går upp och tar den looten så jag tänkte ta. Så jag har 2 roof to goes. Ja, det ligger Jag droppade 3 minis där uppe förut. Ja, jag går och tar. Ja, om det kommer här så får den in. Det är typ en skatt där. Oh my god. Kusten, är någon som vill dra eller så jag plockar upp den samtidigt. Okej. Ja, jag tror... Vi kommer inte så. Det är folk här. Jag har fortfarande 2 Nej, kvar. bara- så. Jag åker fett långsamt. Men okej, vi struntar i skatten, okej? Det är folk typ lite framför mig. Med bollar. Pinga typ på de här. Okej, där är folk. Ja, just det. Mina gliders ska jag göra. Här typ. Nu de sticker. Ja, den sticker Men inte på det typ. de är på cyklar. Snälla skjuta, jag ber. Men alltså, de åker med bollar. Okej. Nu är de där uppe. What is this? Kan du vara där då? Kan de komma hit och visa? Ja, det Eller där är berätta, nya typ. vapnet. Nej, det är ingen ny vapen. Alltså, det är inget vapen. Vad är det då? Det är typ en gul... Det är typ en lampa som lyser Får se. Jag går och lite kollar. genomskinligt. Kolla. Nej! Nej! Jag kommer inte ner härifrån från berget. Eller jo, ballong. Ja. Vem var det? På mig. Han är jädra ut. Kuslen. Har de är uppe på det där berget, 2 stycken. De kommer från olika håll. 3. Då drog du ut den. Droppar du riftsen? Nej, jag har en kvar. De sköt på mig. Jag tog en sak så... Hello? Ja, de är där nere och skjuter på modet. Jag tror ballerserna ska komma. Japp. Folk uppe på berget. Ja, och ballerserna droppar dem typ. Okej, den andra.
klar. Det är snubben som skjuter på mig bakifrån. Ni får se. Oj. Hjälp. Hjälp. Kom med reboot. Fan, det var det. Jag gör det för han. Det är synd. Okej, det är synd. Vi klarar Han det. drar på skjuter. Det Jag är vet att du klarar det. Är det det nya vapnet eller något? Det är inte bra om man bara hade röst. Inte synd. Riktigt synd alltså. Bara upp. Dökbish. Jag ska se om han är... på kreativ. Han är bara online, min kompis, du vet. Okej, ready. Men bryr sig vad ska jag ge mig nu? Jag måste stänga av. Okej, hejdå. Hejdå. Men bryr sig var tredje minut. Hugo, det var du och jag ribbade för att han var tvungen att gå. Jag vet. Pion. Kommer du Hugo? Japp. Jag kommer hoppa in. Vad är det vi ska göra? Fightas, you know. Oh, and I'm gonna die? Hugo. Du min... Ja, min kompis är med på Discord. Och han väldigt mycket Apex. En kompisen. Har du kompis jättemycket V-bucks? Jag vet inte hur mycket V-bucks han har, men han tycker inte om Fortnite. Jag måste svara fast spam ringer. Hej. Jag spelar Fortnite just nu med min kompis. Hallå, har du Apex? Min kompis undrar. Just det. Har du det? Vad? Har du Apex? Nej, jag gillar inte det. Han raderade det för han gillar det inte. Så ta till det blir något. Hejdå. Jag sa hejdå så lär jag på direkt. Hugo? Ja. Vet du, var det han som kom hem från typ Italien? Thailand var det. Han kom inte, det var inte han. Jag behöver inte soppa igen, Mattis. Kolla på streamen att jag är Mattis utan att hoppa. Nej, shit.
lampa gillar jag. Sån där. Såg du? Ja. Okej. Faller ner, jag måste bygga upp härifrån. Welcome down. I hate you. Hey, no scoop! Oh shoot. Var den är typ hela vägen eller? Hur många kills har du? 0. Hur många har du? 0. Vart hamnar du nu, du då? Hade ni hela vägen bara fråga? Jag kommer inte svara på den frågan. Det gjorde du inte för... Du kollar på streamen. Det får du inte göra. Nej. Nej, men alltså, jag kollar inte på streamen. Men vet du det? Vadå, jag har pausat så länge så... Jag håller på att fixa sak. Okej. Where are you? Oh! Jag hade 14 HP. I'm gonna be safe long time. I'm gonna be safe as I say. Nothing but love. This is my home now, you know. Åh, jag har fastnat! Du vet inte att jag har fastnat. Yay! Åh nej.
Hungry llama, sad llama. Surprise llama. You're not freaking me, boy. Oh, good. Alltså du, försök bara komma upp, är du snäll. Muslim. Jag kommer inte gå ner. I'm going up again, I don't care. Men du kan stanna där hela tiden om du vill alltså. Du sitter ju bara och campar. Vad är det för fel med det? Det tar så lång tid. Och så gör det igen. Jag vet inte det. Alex Olsson! Alltså. Nej! Kung är... Ja, jag vet.
Glöm inte att subba och dela och tryck på din klocka så missar ni inte fler underbara det skulle uppskattas verkligen till er alla här på kanal. Vart är du, Hugo? Är du inte här? Och du kanske är långt ner, men jag är högt upp. Och det är därför jag hade du inte där. Grattis för 65 subs. Jag hade 66, men det är vänster för som nu då. I think I'm losing my mind. Jag är ju blind. Okej. Jag har timmat upp. Nej. Du har 2 likes. Oh nice. När någon avsubbar blir du då lite arg och förvånad. Fråga vad det hände med mig. Ja, jag blir bara så här lite chockad. Det är svårt att förklara, you know.
fan är du? Jag är hos din mamma. Hon gick inte bort till min mamma. Alltså fy fan, vart är du? Jag blir också Inte det där. chockad. Padde hade 600 subs, sen tappade han, så nu har Padde 566. Okej. Så han har tappat ungefär 44. Tror jag. Hejdå. Vart är du? Är du där? Alltså sluta campa. Det enda du gör är campa. Det var det som campa. Vart är du? Jag hittar inte dig. Ja, men jag går runt här i byggnaderna. Seriöst. Hör dig. Kom igen, vart är du? Nej. Är du högt upp? Sådär. Jag vet inte riktigt. Hej då kungen. Okej, hej då Alex. Vart är du? Jag flyger ner. Luktar bara lingoner. Nej!
Goodbye. Bir tirig avsiste. Vänta, jag ska... Vänta. Oh shit! Oh shit! You can put on any of these. Sun. You're not outsmarting me, boy. Efter den här fighten måste jag gå. Det är bäst att du spelar riktigt bra. Jag fall ner. Kommer ner. Jag fall ner. Klippa det där. Klippa inte det där, hörni. Hejdå.